Hej och välkomna till det fjärde avsnittet av Exportsnack Stockholm Global. Välkomna säger jag till Camilla och Christian från Svensk Gårdsvilt. Det är jättekul att ha er här och det är ju sista innan jul så vi är extra taggade. Tack så välkomna. Tack. Temat är internationalisering. Det är därför Stockholm Global finns. Men vi kommer börja med att höra lite om vad ert bolag handlar om överhuvudtaget. Kan inte ni berätta vad Svensk Gårdsvilt är? Kul, absolut. Svensk Gårdsvilt är ett bolag som jobbar med att kommersialisera viltkött. Målet har varit att få ut viltkött helt enkelt till fler konsumenter genom att ha ett modernt produktutbud och kunna erbjuda ett hållbart alternativ i dagligvaruhandeln. Och vilken roll har du där, Christian? Jag är vd. Du är vd. Sen ett och ett halvt år tillbaka. Kul. Och jag är ekonomichef sen ett år tillbaka. Och ni är superteamet bakom det, eller har ni fler? Nej, vi har några till. Absolut. Ja, men vi jobbar med både med produktion, vi jobbar med sälj gentemot foodservice-kunder, gentemot dagligvaruhandeln och även med marknadsföring för att bygga varumärken. Okej. Och viltkött, det är ju inte någonting som jag äter varje dag, men det vill ni att vi ska göra, eller hur? Berätta, vad är idén bakom och varför kom ni till? När startade ni? Många frågor samtidigt. Ja, men bolaget startade för 4 år sedan. Av ett antal personer som var och är passionerade jägare som hållit på med vilt länge. Där man ville se egentligen en ökad transparens i värdekedjan. Att när man som jägare lämnar bort sitt kött, både vad händer efteråt, vad blir det för produkt och hur funkar värdekedjan och hur får man betalt? Va? Så tanken har egentligen hela tiden varit att komma ut i dagligvaruhandeln, bygga ett varumärke för att både skapa långsiktiga förutsättningar för svensk jakt och viltvård men också för att kunna bygga ett bra bolag. Mm. Och sen vill vi ju såklart att även andra än jägare, för oftast är det ju mest jägare idag som äter viltkött, att gemene man också ska få chansen att äta det här bra och hållbara köttet. Ja, precis. Hållbart säger du. Varför är det hållbart att äta kött överhuvudtaget? Stor fråga. Stor fråga. Tank på. Nej, men det som kanske skiljer sig då mot kött i tamboskapsproduktionen, det är ju att det vilda köttet äter ju det som redan finns i skogarna och det är fritt från antibiotika och det är, ja, som sagt, det äter ju det som redan produceras och behöver därför inte liksom bearbetas jordar och sånt så vidare för att få den mat det behöver. Ja, för ni har ju mycket tankar runt det här, eller hur, Christian? Absolut. Nej, men viltkött är en hållbar resurs som finns i naturen som vi behöver ta vara på. Va? Sen har man ju en lång väg att gå. Vi har en lång väg att gå i att bygga upp både infrastruktur och hur det ska fungera för att det snabbt ska kunna komma från jägaren till en vilthanteringsanläggning till att bli färdigt livsmedel. Liksom. Och det där låter ju jättesvårt och komplicerat på alla sätt och vis. Det är komplext, tänker jag, eller hur? Och det är mycket det er idé eller er verksamhet handlar om, att göra det smidigt och enkelt. På olika sätt, eller? Ja, men så är det ju. Det är komplext. Det är en lång värdekedja, precis som i princip all matproduktion var. Men vi måste göra det enklare för jägarna att kunna ta hand om sitt vilt och säkerställa att det ska bli livsmedel. Så att ta tillvara på både logistiskt och göra det enkelt att göra det, att det blir hållbart på det sättet, men även då ta tillvara på så stora delar av ett djur som möjligt. Så det är mycket hållbarhet. Tänk på olika sätt och vis, eller hur? Nej, men så är det ju. Vi måste ju använda hela djuret för att både för att få ihop kalkylen men också för att göra ett hållbart livsmedel. Och där kommer vi direkt in på den här exporttanken. Vi kommer flexa mellan olika delar i verksamheten och framåt och bakåt och hit och dit. Men för det är just det vi pratade inför här innan. Vad är det egentligen om man pratar regelrätt export? Vad är det liksom man tar tillvara och kan sälja utomlands och sen stanna i Sverige? Hur funkar det där? Senor, du, liksom alla möjliga grejer på ett djur som man kanske inte äter? Eller vad gör man med det? Om man tittar bara på vilt så är det ju en begränsad resurs vi har i Sverige idag, vilket betyder att vi redan nu som litet bolag, vi säljer egentligen mer än vad vi kan köpa in och vill ju då köpa in mer och skapa bättre förutsättningar för att kunna köpa in mer. Mycket av det vilt som skjuts i Sverige idag, det når ju aldrig en öppen marknad, va? Utan det vill ju vi se till att det ska göra. Va? Sen om man tittar på att ta vara på mer av djuret och kunna jobba med export också. Då handlar ju det om att till exempel ta vara på hudar, senor, lever, hjärta.
andra typer av produkter som vi traditionellt kanske inte använder i Sverige i vår matlagning av vilt. Men jag tänker så här, det här arena systemet bakom, så här, hur kommer köttet fram dit det ska, hur man tar, alltså de logistiska bitarna bakom, det är ju mycket, mycket ni jobbar fram och tänker till smart runt där. Är inte det någonting som man kan exportera i sig också, själva alltså, metodiken bakom, liksom, för att det kanske inte bara är djuret i sig, utan era smarta idéer runt att ta tillvara på är det orm? Vad äter man för vilt i andra länder? Orm? Nej, men visst kan man ju själva idén exportera så att vidare. Det som skiljer sig är väl just att det är lite olika typer av jaktlagstiftning i olika länder, och även logistiskt är ju Sverige lite speciellt på det sättet att vi är ett långt avlångt land med ganska glesbefolkat just där jakten sker. Och så ser det inte alltid ut i andra länder. Mm. Sen har vi ju Sverige, vi har ju också i Sverige faktiskt en väldigt hög andel jägare. Vi har en väldigt hög acceptans för jakten. Mm. Den höga acceptansen för jakten är ju också kopplad till att vi faktiskt konsumerar det vilda vi skjuter som mat. Va? Som är en grundbult i att vi ska kunna jaga och bedriva viltvård i Sverige. Men absolut, jag menar det finns ju fler både närliggande marknader och sånt där även vilt är väldigt litet, där man skulle kunna göra samma sak. Ja, men flytta liksom metodiken dit. Absolut. Så man kan exportera på olika sätt sina smarta idéer och tankar och starta upp i andra länder. Vilka är de första närliggande marknaderna i så fall som ni tänker på? Ja, men det är ju våra nordiska grannländer kanske. Tyskland inom EU är ju enklast om man tittar både vad gäller produkter, men kanske även geografiskt för oss att kunna titta på i nästa steg, tror jag. Mm. Absolut, och också som klimatmässigt har ungefär samma förutsättningar som skulle funka då med den logistikkedja som vi bygger upp. När ni ska analysera vilka länder ni ska välja, så kan ni ta hjälp av vissa av aktörerna i samverkan här. Mm. Business-sidan jobbar ju jättemycket så, sen så vi på Almi, jag kommer ju från Almi som affärsutvecklare där gör vi också såna här saker. Och även EKN och SEK hjälper till med finansieringslösningar, så att vi får prata vidare om det sen också helt enkelt, men det är därför vi finns till, för att stötta runt de här bitarna. Ja, men vi har faktiskt haft en dialog med Business Sweden för till exempel för Tyskland och för några andra marknader, så finns det ju en del projektpengar i Sverige vad gäller just vilt, där man har tittat på vilka marknader som skulle kunna vara möjliga för att sälja svenskt viltkött. Mm. Nu har vi tyvärr inte det överskottet som skulle möjliggöra det, men absolut, det är oerhört bra att man får hjälp med, från lokala aktörer. Ja, men verkligen. Ja, men vad är nästa steg då just inför att kolla av hur ni ska öka upp internationellt? Har ni någon plan för det, eller hur tänker ni? Planen för att öka internationellt är ju liksom att fortsätta utveckla vår verksamhet i Sverige, men också samtidigt säkerställa att vi kan ta vara på mer av djuret och att det finns avsättning för mer av djuret. Mm. Sen är det ju tyvärr är det ju så att för att kunna exportera livsmedel så krävs det bilaterala avtal eller handelsavtal mellan länder. Vilt är ju en otroligt liten kategori av mat inom Sverige, varpå det finns väldigt få bilaterala avtal eller handelsavtal som omfattar vilt. Va? Mm. Så de traditionella marknaderna som skulle kunna vara intressant för både hydar, senor, den typen av produkter är inte öppna för oss idag att exportera till. Mm. Utan det är ett arbete vi behöver göra tillsammans med Livsmedelsverket och de andra myndigheter som jobbar med att säkra upp bilaterala. Är det svåraste med att vara i er bransch, skulle ni säga? Alla regelverk runt hantering och sådana saker, eller hur? Nej, egentligen inte, utan regelverken ska egentligen vara vår kompis. Liksom. Mm. Jag menar, Livsmedelsverket och att erbjuda säkert livsmedel är faktiskt det som gör att vi kan exportera svenskt livsmedel rent generellt. Va? Mm. Att det finns kunder runt om i världen som vill betala för de svenska mervärdena vi har i vår produktion. Va? Så Livsmedelsverket och regelverket är ju egentligen våra kompisar. Det som ska göra att ni förs ut. Exakt, att vi kan ta betalt för våra grejer på ett bra sätt. Att det inte blir en commodity-produkt som exporteras vad gäller mat. Men det är svårt och tidskrävande att öppna upp nya marknader för export. Jag var med när man det kostar pengar, absolut. Så att, Jag var med när man öppnade upp möjligheten för svensk kyckling till exempel till Hongkong. Mm. Det krävs mycket arbete både från myndighetssidan, från branschorganisation och från företagen för att göra det. Men när man väl har gjort det så är det ju en bra
möjlighet. Men det som också att internationalisera, så i takt med att vi vill växa i Sverige och planerar att göra det, så ser vi att just den här delen att mycket av djuren som vi, de delar av djuren som vi konsumerar här i Sverige är oftast inte de delar man kanske konsumerar på de potentiella marknader vi har. Så därför ser vi ju liksom möjligheten att när vi ökar här så ökar ju också den volym som vi skulle kunna exportera. Mm. Och då inte bara skinn och del, utan även andra delar som vi kanske inte äter lika mycket av här i Sverige. Man behöver hjälp på vägen även där, liksom finansiera den internationella tillväxtresan är ju superviktig. Jag tjatar om det, men att vi samarbetar ju med varandra också. Liksom, så att Almi kombo med en bank, kombo med SEK och EKN, liksom. Det är ju, sen är det ju kanske längre fram i framtiden så vissa av de här kommer in, men ändå att det finns hjälp att få. Så. Nej, men Almi är ju en jättebra partner att möjliggöra det. Att är man ett litet bolag så det tar ju både tid och resurser och framförallt pengar att våga satsa på export. Jag är involverad i ett annat bolag där vi fått hjälp av just Almi med att ställa ut på mässor och sånt. Och det gör ju en otrolig skillnad att man vågar ta det steget att avsätta resurser om den ekonomiska belastningen är mindre också samtidigt. Ja, vad kul att höra att ni känner att ni har fått hjälp redan och mer finns att få. Och Stockholms handelskammare som är en annan del i vår samverkan, där finns det ju mycket nätverk och även hjälp med lagar regelmässigt så också. Så att, det vill jag också tipsa om här framöver. Så, men varumärkesbyggandet är också en sak. Ni har ju välkända profiler med er. Så, jag vet inte om ni själva vill berätta någonting om det. Hur ni har tänkt där och hur exporterar man ett varumärke? Eller hur tänker man om där om inte en välkänd profil är med utomlands? Nej, men jag tror så här. Att bygga varumärke är ju en oerhört viktig del i det vi gör. Dels för att bygga någonting som skapar aktieägarvärde. Men också någonting som skapar trovärdighet och förtroende. Man ska kunna välja viltkött i en butik och så vet man att nej, men det här varumärket står för någonting. Va? Och i vårt fall så jobbar vi med Leif G.W. Persson och vårt egna varumärke Svensk Gårdsvilt. Och Leif är ju en fantastisk person som har jagat i alla år och har ju ett väldigt härligt ambassadörskap för svensk vilt och jakt och mat och sånt. Va? Mm. Så det är ju otroligt bra för oss att kunna göra det i Sverige. Har det varit en viktig del i er resa så far skulle du säga, Camilla? Ja, men absolut. Han har ju varit en profil som har varit en dörröppnare, framförallt in i detaljhandeln som har varit den största förändringen när det gäller just vilt. För inom restauranghandeln så är ju vilt ett vedertaget köttslag, medan det är detaljhandeln och till den vanliga konsumenten. Och där har ju Leif G.W. Persson en väldigt stark profil som går hem ute i stugorna. Så att, det tycker jag. Ja, men jättevärdefullt att ha med sig sådana ambassadörer. Mm. Verkligen, verkligen. Jag tänker på liksom ägarstruktur och sådär. Och just apropå kapital och ta in externt kapital. Connect Öst, nu är mycket name dropping här. Alla våra aktörer ska med på resan. Vi jobbar med Connect Öst som liksom är sammanslutning av ett kapitalnätverk. Så har ni tagit hjälp av några sådana typer av nätverk eller av dem till och med på resan? Eller hur har ni tänkt här? Hur många delägare är ni? Vilka svårigheter och vilka fördelar ser ni? Nej, men i dagsläget har vi väl ett 20-tal aktieägare. Mm. Vi har även tagit hjälp av Almi med ett grönt lån för finansiering. Men bolaget är ju privatfinansierat av personer som har någon form för koppling till jakt, viltvård, gårdar, handel, dagligvaruhandel. Men att det gemensamma är att man brinner alla för jakten och viltet som råvara. Att fler ska kunna ta del av det helt enkelt. Mm. Så vi är helt privatfinansierade idag kan man säga. Passionerat gäng liksom. Exakt. Och det har varit viktigt tror jag också för styrelsen och kapitalanskaffningar vi har gjort. Att det har varit rätt personer med rätt vision och rätt sätt att se på saker snarare än kapitalet. Vi jobbar ju mer med att de är en del av oss som en resurs in i bolaget också, inte bara kapitalet. För det kan ju både hjälpa och hjälpa. Liksom. Blir det rörigt så är det svårt. Hur har ni gjort där för att reda ut vilka som jobbar operativt, vilka är med på styrelse? Hur tänker ni runt det eftersom ni ändå har några att hålla reda på?
Jag tror så här, där måste man bara vara tacksam för alla som vill hjälpa. I ett litet bolag har man oftast ganska lite resurser. Vi är ju dessutom ett fullfärdigt livsmedelsbolag liksom, från ax till limpa, va? På ganska få personer. Va? Så vi tar ju all den hjälp vi kan få. Va? Och ju mer tid och engagemang folk, både från ägare och styrelse, kan ge oss, desto mer tacksamt är det naturligtvis. Va? Sen tror jag det viktiga att när man har många olika ägare, det är att man kommer överens om vad är det vi ska göra och varför. Mm. Att vi som litet bolag, vi kommer ju aldrig pricka en prognos. Va? Däremot så måste vi vara överens om vilka aktiviteter vi ska göra, att det är rätt aktiviteter och att alla signar off på det. Va? Mm. Och att sen det är det vi gör. Va? Att gör vi de grejerna så kommer vi ta det här bolaget framåt. Mm. Men sen är det väl också lite utifrån strukturperspektiv, så tittar man ju på ägarskaran och ser var kan olika ägare gå in och stötta, och då Absolut. Jobbar man med advisory boards där inom marknaden till exempel, där det är ägare med som kan ha det, den bakgrunden, eller på sourcing-sidan med djuren så är det andra ägare också. När man jobbar med att ta in nya så är det ju för att fylla på där kanske där det behövs mer starkare erfarenhet inom produktion till exempel eller något annat, och se om man hittar ägare som matchar det. Vad säger de om de internationella tillväxtplanerna? Har de några input där att ge eller bra nätverk? Tänker ni så att okej, det är någon som har något kontaktnät där, att vi börjar där, eller hur tänker ni? Men så är det, man börjar alltid med lågt hängande frukt ju, vad gäller den biten. Sen tror jag liksom att vad gäller själva internationaliseringen, vi har haft så pass mycket att göra i Sverige med att bygga upp där vi är idag. Vi startade ju mitt i pandemin, när man varken fick lov att besöka dagligvaruhandeln, och vi befann oss i en tid där folk gick till trygga varumärken. Så vi har haft mycket att göra med att sätta basen i Sverige. Nu har vi basen på plats, va? Och en bra styrning i det. Så vad gäller internationaliseringen så är man i mån från ägarhåll om att vi ska jobba med hela djuren. Vi ska ta vara på så mycket som möjligt. Mm. Och då blir ju export ett naturligt nästa steg. Men som en kan man väl ändå nämna att våra grundare, de har ju en inspirationskälla i Skottland. Och nu är inga planer på att kanske expandera till just Skottland, för det är en annan typ av marknad. Men däremot så jobbar vi ju med honom för att titta på hur han jobbar. För han är betydligt större och kanske 20 år före oss, eller 10 år. Mm. Ja, men det är ju superbra att ha någon förebild någonstans och försöka liksom inspireras av det. Så. Men jag hade ju en ride här på förra avsnittet, och de jobbar just här. Det är lastbilen man har i fokus. De har jättesnygga lastbilar, man tänker på det när man tänker en ride, så ser man en snygg vit lastbil framför sig. Det är väldigt värdefullt symboliskt så ju. Och lite samma här, härlig jaktkänsla ut i skogen, fina naturen liksom så. Men jag är lite inne på det här, jag vill att ni ska liksom exportera metodiken också. Och när man går in på er webbsida så blir man, alltså, du ser man ju att det är ju dels är mycket hållbarhets tänk, och ni står bakom det fullt ut, det märker man och läser det, så gå in och titta alla som lyssnar. Och sen så är det ju så här, det är någon knapp där man ska trycka, lämna in ditt vilt eller något sånt. Och hela känslan är ju att det här är hela resan, vilket är väldigt positivt och min synvinkel. Liksom vad ska man tänka? Ska man tänka köttet i matbutiken, jag kan laga mina viltfärs hamburgare, eller ska jag tänka att det här är ett system för att ta tillvara mer, eller både och liksom? Nej, men grunden i det hela är väl att man vill skapa en affärsmodell som är hållbar, just eftersom det finns ingen aktör, eller ingen ska inte, men det finns få aktörer i Sverige i alla fall som har lyckats med hela värdekedjan till detaljhandeln framförallt. Och där är det ju en viktig del i det här bolaget, det är ju att man vill hitta den här logistiken i den första delen av kedjan, alltså hämta hem viltet från skogen, som är en grundbult. Sen om den är hållbar nog för att ta utomlands och vilka marknader den passar för, det får vi väl se. Och marginalerna ska finnas där också. Mycket produktutveckling. Ja, men spännande. Så är det ju. Sen gäller det, vi har ju över 400 000 jägare i Sverige idag, och ett långt avsmalt land liksom. Så att vi måste nå enskilda jägare, vi måste bygga både system och infrastruktur för att kunna hjälpa dem att skapa en lönsam affär för deras vilt och det de har gjort, och att det inte bara ska hamna i frysen hos jägarna. Men kan man visa på den modellen och att det funkar här, då är det lättare att liksom replikera det på andra ställen. Exakt. Vi har sålt en del till Finland till exempel under förra året. I Finland har man ju också mycket vilt, men ingen fungerande varken värdekedja eller vilt som man erbjuder i dagligvaruhandeln till exempel. Så att det finns ju saker att göra även i andra länder vad gäller själva systemet och affärsmöjligheten.
Loggan funderar på. Tar ni hjälp mycket av externa kompetens på det viset också? Liksom visuell design. Man har ju en väldigt, det blir en väldigt härlig känsla när man tittar på er webbsida. Hur mycket har ni tagit hjälp utifrån när det gäller sådana bitar eller alla bitar? Nej, men det är väl en blandning. Vi har ju förmånen att ha ett antal personer i bolaget som är väldigt duktiga på varumärke och design och den biten. Va? Sen tog vi hjälp förra året med att just klimatberäkna våra produkter för att på ett transparent sätt kunna berätta för slutkonsument vad det innebär rent praktiskt att äta vilt och hur vilt står sig gentemot annat kött. Va? Och i samma resa så valde vi också att uppdatera alla våra förpackningar och logotyp till ett mer modernt, mer oväntat kanske formspråken tidigare. Jakt är ju väldigt traditionellt, det är ju väldigt manligt. Vi vill ju hellre nå liksom unga, eller hellre, vi vill ju nå unga konsumenter som vill göra hållbara medvetna val och att vilt är en del i den konsumtionen. Och att nå ut med det budskapet på sätt som funkar för den moderna människan. Exakt. Vad är det svåraste där? Och jag kan bara tänka att ni känner inte att ni är framme. Alltså det är ju en lång resa att gå. Vad är det svåraste och hur bär ni er åt liksom? Alltså det svåraste skulle jag säga att människan är en vanlig människa och få en att ändra beteendet när man står där i butik vid det faktiska köptillfället. Mm. Att välja vildsvinsfärsen istället för nötfärsen eller hjortfärsen eller vad det än må vara för någonting. Och känna att man är trygg med det och vet vad man ska göra av det. För det är väl det vi ofta hör, att ja, kan man göra samma saker av hjort som man kan göra av nötkött till exempel. Och det vill ju vi nå ut med att det kan man. Exakt, som du sa tidigare, jag menar, på restaurangsidan har vi har ju ett väldigt nationalromantiskt förhållande till att äta viltkött i Sverige, men vi är väldigt vana vid att äta det på restaurang. Mm. Just det, på restaurang så äter man gärna älgfärsbiffar eller hjortfilé eller vad det är för någonting. Va? Men att köpa hem det och tillaga det själv är ju en barriär för många. Mm. Och det är ju en barriär utifrån att det har inte riktigt funnits distribution för det. Det finns begränsat med varumärken som är laddade med någonting som gör att konsumenten känner sig trygg och vad man ska göra med det. Och sen behöver vi helt enkelt inspirera folk att det är lika enkelt som annat kött och tillaga vilt. Mm. Och väldigt gott. Mm. Ja. Det är det viktigaste när man lagar mat. Det måste vara gott. Har ni vissa ambassadörer även ute, så här, vissa restauranger ni väljer att liksom ut genom? Eller hur har ni tänkt där för att just nå ut? Ja, men dels så jobbar vi med Leifs varumärke gentemot dagligvaruhandeln. På restaurangsidan, vi har också en av våra delägare, är ju Pontus Fritschoff. Och hela hans team är väldigt aktiva i att hjälpa oss med både recept och produktutveckling och framtagning av nya produkter och sånt. Va? Mm. Sen har vi inte jobbat direkt med enskilda restauranger så mycket än för att nå ut med varumärket, men det är någonting vi gör mer och mer. Va? Mm, mm. Som ny till exempel den här säsongen kommer vi sälja hjortburgare uppe på, hos Pontus i Sälen. Ah. Vi gjorde förra säsongen så gjorde vi en kampanj på Djureskogs längs alla vägarna med en vildsvinsburgare. Det kommer vi göra nästa år igen. Vi har just så nu, sånt funkar. Exakt, sånt funkar. Va? Det är enkla produkter, det är bra produkter. Det möjliggör för folk att testa vilt. Det möjliggör för oss, exakt, få upp ögonen för vilt. Och vi får ut det i bra samarbeten. Va? Och till och med snabbmatsmässigt på någon mack, eller hur? Hade ni... Ja, precis. Vi har haft en test nu på OKQ8 med viltkorv. Mm. Precis. Ja, du skulle jag välja direkt. Alltså, jag är ju så. Jag gillar ju... gillar ju korv. Jag vågar knappt säga det på skånska, för det låter så himla... Hur säger du det? Nej, jag vet inte. Nej, du är också skåning. Exakt. Jag såg faktiskt, jag läste på här nu om livsmedelsproduktion här innan vi skulle ses. Och Ica gör ju någon testgrej nu med att de lägger ut vegetariska, veganska alternativ bredvid köttalternativen. Mm. Och på samma sätt tänker jag att det här, att lägga ut viltalternativ och få det att liksom spridas ut bland andra. Absolut. För att bara liksom återigen exponeras för alternativet. Det kanske inte är så lätt som enskilt varumärke att komma och säga det, men liksom hur är det så ni tänker också liksom? Absolut, det är det vi ser också. Det är då det går ut ur hyllorna. Det är när det ligger intill de andra köttbullarna, oavsett om det är vegetariska eller nötköttbullar eller i köttdisken. Det som vi har fortfarande lite utmaning med, det är att vi har fryst kött i nästan allt som vi producerar. Mm. Och att det inte är så mycket annat fryst kött som finns i hyllorna. Men vi tar oss väl ett steg närmare i taget av de här mera färdigvarorna, alltså köttbullar och sånt. Mm. Där är det ju lättare att hitta en kompis bredvid. Min affärsutvecklare gärna går ju igång här nu också då, med tanke på utomlands ändå, liksom växa mycket och mer. Så alltså man tänker lite så här,
vilka utländska rätter skulle matcha bra med svenska viltkött? Kan man liksom göra sådana grejer för att liksom komma in i det internationella tänket? Absolut, men det är ju även i Sverige äter vi ju väldigt internationellt idag. Va? Jag menar, det är ju bara att titta på den fantastiska framgångssagan med kebab i Sverige de senaste åren. Varför finns det ingen bra hjortkebab till exempel på svensk hållbar råvara i handeln idag? Va? Ja. Och det blir ju mer kanske att ta hit då. Om vi tänker tvärtom, vilka vilt finns det utomlands som inte finns i Sverige? Vilka skulle det vara de liksom första länderna där det finns lite annan spännande djur som man skulle kunna göra andra rätter av? Och typ börja på det viset. Om vi spånar här och nu. Du menar vilka... Vi har 5 minuter kvar. Vilka vilt som lever i andra länder som vi skulle kunna göra. Som vi inte har här liksom. Då får vi kanske röra oss bort från Norden. Liksom. Jag sa orm innan, det kanske jag tar i. Sen det som är ibland med vilt som lever i andra länder, som är, vissa av dem är ju ganska kontroversiella. Att man, är, alltså, man, du vet, man pratar om Afrika och man åker till Afrika och gör jaktresor. Det är ju inte alltid liksom helt acceptabelt. Eller man säger. Men det som finns är väl, det finns ju hjort utomlands i väldigt stora mängder också. Eller någon form av antilop som också lever i stora. Det har vi inte här. Nej, men och sen finns det ju såklart olika typer av får. I Sverige har vi ett vilt får som heter mufflonfår som nog är ganska okänt för många svenskar. Ett vilt får? Ett vilt i får, Sverige? Ja. Ja, absolut. De finns här ute i våra skogar. Sörmland är väl inte... Är ju, där är det ganska vanligt. Men, och det finns det ju även i andra länder. Finns det ju ganska mycket vilda får och getter och olika slag som man eventuellt då skulle kunna göra kebab eller kebab-chichi eller... Just vad man nu äter för. Ja, och så måste vi bara säga här, jag spanar ju upp här med, sen får vi kolla upp att det är verkligen okej jag använder de här djuren och hit och dit, men liksom, ja, men jag tror det är så man kommer igång, va? Sen får vi smalna av. Men jag ser framför mig en internationaliseringsstrategi här på alla möjliga olika sätt faktiskt. Ja, men ser det, det är ju en viktig del i arbetet, både idag och framförallt framåt. Va? Och det handlar ju liksom både om att kunna avsätta eventuella överskott och så handlar det om att kunna få bättre avsättning för hela djuren helt enkelt. Hur mycket skulle ni säga nu? Liksom, används verkligen allting som ni får in nu? Eller vad finns kvar där att göra? Hur lägger ni upp det rent metodiskt? Det finns såklart mycket kvar att göra. Mm. Men dels är det väl att hitta liksom mera... vad ska man säga, genomarbetade samarbetspartner på både när det gäller skinnen och när det gäller petfood har ju hänt mycket med, alltså djurmat, det köttet som går till djurmat har ju hänt en hel del med i år. Dels har ju petfoodmarknaden börjat fånga upp vilt också för att hundägare eller kattägare tycker också att det känns bra att ge vilt till sina djur för att det är hållbart och det känns bra. Använder ni ett annat namn då eller fortsätter det heta Svensk Gårdsvinne? Nej, vi säljer det till det. Till de andra. För det, är det tankar på att liksom starta upp egna sidomärken då som heter... Inte idag. Inte idag. Nej, kanske man måste sen fokusera med de få små resurser. Så det är snarare så att vi att hitta samarbetspartner som kan ta till hand om alla delar med av djuret. Precis. Men för vår del så gäller det att vilt, till skillnad från taburskap, det börjar ju redan på gården vid skottillfället. Va? Se till att vi tar vara på så mycket som möjligt redan vid det tillfället, va? I form av lever, hjärta och allt sådant. Och det måste hända inom viss tid också, exakt. Det är det som är knepigt. Exakt. Ja. Och det sker ju hos så många olika, det sker inte med en person eller på ett slakteri, utan det sker ju på flera gårdar eller i skogen eller beroende på var man är någonstans. Mm. Så den här samverkan som vi har som favoritord idag, både när det gäller Stockholm Global men när det gäller ESA, är det ju det handlar om, att liksom få till en kedja som är genomtänkt och smidig, eller hur? Ja. Mm. Vilka djur är lättast att ta tillvara på? Rent krasst är det så, ju större djuren är, desto bättre, eller vad ska man säga, lättare är det att säkerställa att man hanterar hela djuret. Däremot finns det andra utmaningar med stora djur, att de kräver en snabbare process genom kedjan, för det, när djuret väl har avlidit så sker processerna i djurkroppen på ett snabbare sätt i de stora djuren än i de små. De måste kylas ner fortare, så alltså det är mer massa som ska kylas ner. Lilla fågeln liksom inte så himla lätt. Ja, den kyls ner fort. Men däremot just att ta tillvara på, om man ser till att det är optimal logistik inför, då är de stora djuren lättare att säkerställa att man kan ta om hand hela djuret. Vet ni vad, alltså, som jag sa här innan, tiden går fruktansvärt snabbt när man har kul, och det har vi här. Jag skulle vilja sitta mycket, mycket mer med er. Vi kanske kan träffas vidare, affärsutvecklare på Almi, då är det möjligt att komma till. Och till alla kollegor på Almi, vi är många, många som hjälper till och jobbar både med finansiering och affärsutveckling, och till alla andra aktörerna också. Sista frågan som jag ändå är supernyfiken på, som ni tror ni fattar vad jag ska fråga. Hur ser julbordet ut hos er?
Ja, det blev hos mamma i år. Så det är traditionellt skånskt julbord. Ja. Massor med hjort. Nej, alltså, du fattar väl var jag kommer. Absolut, det är klart det är mycket vilt. Det är klart det är mycket vilt. Vi har ju faktiskt en vildsvinsjulskinka som är ett fantastiskt bra alternativ. Mm. Det är som en julskinka, men på vildsvin. Då. Mm. Så att det finns att köpa i butik här. Så att det är bara att testa. Ja, det kommer vi göra, verkligen. Ja. Och du då, Camilla, hur ser det ut? Jag är inte helt säker på att det blir hemma, utan det är någon annan. Men jag ser till att... Du tar med hela korgen. att fylla frysarna både hos mina föräldrar och svärföräldrar med vilt. Så att de har nog inte så mycket annan färs att tillgå, tror jag. Nej, nej. Ja, det är bra. Good. Känns tryggat då, julborden hos er. Ja, absolut. Mm. Men då får vi liksom säga tack för nu då. Och önska god jul till hela bunten som kollar där ute. Och så hoppas att vi ses snart igen. Detsamma. Detsamma. God jul. Mm. Tack.